jag menar vi... Det är mycket matte. Yeah. Det är mycket matte. Egentligen så... ja, vi har det ju 2 gånger i veckan. Så det är hela 6 timmar. Det låter mycket. Av bara matte, ja. Ja. Men själv är jag matteintresserad, så yay för mig. Men... jag har alltid varit okej på matte. Men ja. Jag tror jag kan definitivt bli bättre på det med alla de här timmarna jag spenderar på det. Ja.